140 kronor, tack. Jag har rabattkuponger. Ja. Niklas till kassa 3, Niklas till kassa 3. Här har du pengar. Så, får du en spänn över till bröstkarameller också. Snabba på. Niklas till kassa 3, Niklas till kassa 3. Niklas, för helvete, kassa 3 nu! Ta ditt feta arsle och kom hit någon gång då, för fan! Så, ska du ha hjälp eller? Så. Kom igen, upp med grejerna nu. Stå inte och vänta på att du ska bli äldre. Niklas till kassa 3! Niklas! Är ni Niklas? Nej. Men vem fan är mest lik Niklas då? Det är nog han. Här är kille, det är Niklas, vet du. Så en jävla latmask. Det var länge sedan Göran Persson satt i regeringen. Nu får jag jobba lite för pengarna. Så.